Hej och välkomna till Felonius spelvlogg nummer 25. Jag sitter alltså och spelar spel samtidigt som jag vloggar, och det kallar Svedak 75 för glogging. Yes, I'm doing a glog. Jag gillar det uttrycket, så jag frågade honom: Sonika, får jag sno det? Får du? Självklart, tyckte Svedak. Mycket bra kille. Och jag frågade honom in person. Yes. Vi träffades igår, i lördags, på GameX, Comic Con GameX mässa. Jag och ett helt bunt andra, Wisman, Miss Evelyn, Valpskott, Deerel, och med flera, jag skulle säkert hålla på hur länge som helst, Jyrgas och. Då blir det så här i alla fall, att nu har jag fått en bunt nya killar och tjejer att prenumerera på. Det gillar jag. Nu ska vi se vad som händer här bara först. God morgon. God morgon. Ja. God dag. Morgon. Es ist morgen uns. Whoops. Fel. Så ska det vara. Och så stänger vi dörrarna. Det här är alltså en simulator som heter OMSI 2. Som jag fick faktiskt i julklapp förra året, och som jag far runt med nu och då. Och om ni vet, så som ni vet, så finns det något som heter Custom Maps eller specialkartor till Minecraft. Det här är alltså en specialkarta till OMSI 2 som heter Baumgarten, gjord av en kille som heter Player Hannes. Det är alltså inte originalspelskarta, och ändå så använder han mycket av originalspelets material, givetvis. Nu är det lys på gång. Och om ni tycker det kanske är konstigt att jag sitter och, så att säga, kör mitt eget jobb. Jag menar, jag är ju faktiskt busschaufför på riktigt också. Så är det att det här är kul, det här är roligt att sitta och köra andra. Och på något vis så utvecklade även mig då att få köra på nya ställen och försöka vara den här professionella busschauffören som jag trots allt vill vara. Nu ska vi passa oss för Märsan. Vet inte om han får grönt, och det fick han. Oj, vi måste blinka också. Jag har inte satt in alla funktioner i min ratt. Jag har en Logitech-ratt som jag kör runt med här. Och jag har inte satt in alla funktionerna. Titta, kompis! Gilla! Jag var på Comic Con GameX. Stort som attan. Jag köpte lite filmer, lite Pokémon-kort. Jag är ju samlare. Och träffade som sagt YouTube-killarna. Underbara, trevliga killar. Och är det så att ni har missat det här med att plocka dem, nu ska vi se, nu ska vi runta på något sätt, subba hos dem, så det får ni inte göra, ni får inte missa dem. Och speciellt tack då till Svedak och Jyrgas som ledde mig runt lite här och var, så man fick lite en känsla. Det är ju så här att det här är ju kändisar, de här killarna är inte vilka som helst. Det är ju kändisar, gubevars. Och det betyder ju att... Hallå! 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 Ingen som vill köpa biljett? Nej, det är ju alltid behagligt det. Jag vet inte om jag har stängt av biljettköpet. För så kunde man alltid fixa det. Nu ska vi se. Nu ska vi stänga igen. Ping! Ping! Jag vill nästan se dörrarna stängas. Och sen har vi en dörrbroms som man speciellt måste släppa på de här gamla bussarna. Annars går inte bussen iväg. Nu är det en massa tider man ska hålla här, men... tro mig, detta är andra gången jag kör i den här bananen, och det betyder att jag har noll koll på tider och sånt. Jag kör bara. Den här var väl inte så vettans vettig att lägga in helt plötsligt. Var den där? Jag måste hålla ett öga i backspegeln, och så måste man stanna för en sån här. Men det visar sig att den här biten väg, det är faktiskt en... separat bussfil. Förmodligen kanske en gammal före detta spårvagnslinje som har rivits upp och asfalterats. Man vet aldrig. Speciellt tack som sagt var till Jyrgas och Svedal 75 för att ni tog hand om lilla mig. Sen blev jag lite gammal. Jag är ju faktiskt ganska gammal, så jag var nästan tvungen att åka hem, och jag måste nog köra lite längre fram, tror jag. Har min eftermiddagsvila, vilket jag missade ändå. Så att
Jag åkte lite tidigare. Jag tyckte 3,5-4 timmar det fick räcka. Med tanke på att jag här skulle resa i 7-8 timmar. Det var ju det som var lite mitt bekymmer. Jag var ändå hemma skapligt i tid igår, så att jag är nöjd. Jag är jättenöjd med att ha varit på GameX, första och förmodligen enda gången jag kommer att gå på en sån mässa. Däremot så tycks det mig vara så att YouTube-killarna, de håller ihop alltså. Ja, vi får se vad jag hamnar i det gänget. Jag tillhör ju de som inte har mer än, jag har inte ens 500 subs. Och vi pratar om killar och tjejer som har 5000, 25000 subs, alltså som är riktiga kändisar. Men vet ni vad? De var vanliga människor precis som jag och du förmodligen också. Och intelligenta är de i och för sig. Och det är väl det som egentligen skiljer dem från mig då. Jag är ju ganska dum i huvudet om man jämför. Men det spelar ingen roll. Mycket trevliga, mycket mänskliga och framförallt det var vanliga människor. Jag tror de går och sätter sig på muggen som vilken annan kung som helst. Tror jag faktiskt. Nu ska vi släppa av en stackare här, förstår ni. Och då vill jag minnas att man bara trycker på dörrlåsen och sen stiger de av. Nu kan inte jag se det. Jo, där är backspegeln kan jag se. Bra. Så trycker man på den igen och så kör vi ut. Jag kommer inte ihåg hur man stänger av blinkersen på den här bollen. Jaja, spelar rollen ska ni göra. Vi kör vidare. Ja, vad har i övrigt hänt då? Ja, oktober har ju varit en hemsk månad för mig. Jag har inte fått göra allt det jag vill. Jag är ju en sån där gök som ska ha lite kreativ 444 som jag kallar det. Det var hemskt vad ljudet var högt. Ni kan vi... Kan vi fixa det? Jag tror vi får göra det på något vis. Options. Graphics sound. Nu tror jag det blir bättre, va? Ja. Det är alltså att den här gamla bussen, den för ju oväsen. Det är inte mycket att göra åt. Nå. Oktober som sagt har inte varit den här kreativa månaden som jag vill. Nu är det 30 här plötsligt. Och det innebär ju att det har varit bökigt för mig att trivas med livet i största allmänhet. Men samtidigt så har jag också fått göra saker som jag behövde på riktigt, alltså i jobbet. Jag har fått gå instruktioner, kurser som handlar om att bli en professionell busschaufför. Viktiga saker, EU-direktiv i och för sig, men det är ändå viktigt. Jag har fått lära mig till exempel HLR. Hjärt-lungräddning. Hallå, god morgon. Magens. Haben Sie die Frühstück gegessen? Sind gut. Meine Deutsch ist nichts. Das ist gut. Right. Jag har inte tränat tyska på, jag vet inte när, jag tror aldrig jag tränat tyska förresten. Det är typ nionde klassen och sånt där. Nåväl, bara hur du vill med det. Så att det har ju varit bra att man har fått lära sig HLR, släcka bränder i buss, hur man tar hand om konflikthantering, knivar som dyker upp i bussen till exempel. Det finns ju en hel del saker som kan hända. Och det har jag fått lära mig, men det har varit 3 intensiva kursdagar. Ovanpå det så har jag har en gruppchef, och jag tyckte inte om den där gruppchefen, och jag är nog egentligen inte ännu heller. Han och jag hade lite problem, det vill säga jag hade inga problem. Jag sa bara till honom att jag pratar inte mer med dig. Det där tydligen dög inte, så då hette det att jag hade samarbetsproblem. Och det måste i sin tur då utredas. Det där finns det alltså hela regler runt. Varför man måste göra på ett visst vis. Det bara är så. Morgen! Guten Tag! Setzen Sie bitte! Jag gör fel hela tiden. Det är det värsta med att glogga, hörni!
Vi får se. Nej. Vad är det här? Så ska det vara. Det här är säkert varit en gammal tunnelbana sen. Nej, så att då har jag varit tvunget att göra saker med det också. Det vill säga, jag måste gå till läkaren och så måste jag gå till psykologen och så måste... Det är massa saker jag plötsligt måste. Det är alltså, trots att det förmodligen är min gruppchefs fel, det är ändå han som har varit diskriminerande och det är han som har varit, så att säga, den som inte har... Ja, han har inte precis skött sin del i det hela. Men han bestämde sig för att det är mitt fel. Och sen, ja, så är det ju trots allt. Det är alltid mitt fel ändå. Så det spelar liksom ingen roll. God morgon! Ingen som vill köpa. Alla har redan biljett på det här stället. Tycker jag om. Det gillar vi. Det är mycket möjligt att Player Hannes har stoppat in att man inte behöver. Jag ska avgå 17. Nej. Vad står det? Ah, ja, jag vet. Ingen aning, jag kommer inte åt heller den där inga lappen där uppe. Och samtidigt som jag kör, jag brukar kunna göra det genom att jag trodde det var tab, men det var det inte. Ah, ja. Spelar om. Men från och med i alla fall nu, från och med nästa vecka, så hoppas jag, från och med den här veckan till och med, så hoppas jag få igång lite kreativt tänkande med lite tur. Och framförallt då få... Wow, vad är det här? Få... lust. Lust är viktigt. Oj, lust är viktigt. Där kom bommen. Jag förstår inte varför de har bommar i Tyskland. Det här känns ju bara korkat. Jag menar, det är inte precis som att det finns någon annan trafik här. Den finns längre bort sen. Nej, ni behöver inte gå fram. Jag har 490 hästkrafter. Vänta till bussen har stannat. Hallå. Hallå, god morgon. Var det en till? Nej, okej. Okay. Vi kollar så vi får igen dörren igen. Sådär, då kör vi vidare. Vad annars? Ja, framöver nu i november så kommer två nya Pokémon-spel. Det är Ruby och Sapphire, två nya tappningar. Och det blir ju givetvis att man köper dem. Det är ju självklarheter. Är man en Pokémon-spelare av Guds nåde så gör man ju bara det. Wow! Jag ser inte en jota, vi kör bara. Nu har jag glömt vad de hette. Är det Omega Ruby och Alpha Sapphire eller om det är tvärtom, jag kommer inte ihåg. Det var det så att just Sapphire och Ruby var ju mina, det var verkligen mitt favoritgeneration överhuvudtaget, tredje generationen. Tjavink vink! Uh-oh. Det var lite problematiskt, ha. Så att det ska bli kul att se vad det betyder rent praktiskt. Faktiskt, där fick vi grönt länge. Ja, men det var bra. Ska vi se, jag ser att gula lampan lyser så det är någon som vill stiga av i alla fall. Det är lika bra att stanna till då. Sådär. Så det är vad som gäller. Och innan dess så ska vi ha fått några... Wow! Ska vi ha fått några koder. Vi har redan nu, tror jag, fått koder för Shiny Gengar. Och... vi kommer att få Diancie. Heter de, va? Diancie. Så småningom. Nu gör inte jag reklam så att jag talar inte om vilka butiker det handlar om, utan det där får ni gräva upp som vanligt. Ja, annars är det som vanligt för mig. Jag har fortfarande ingen riktig pejl på hur jag ska ha min kanal. Ska jag ha min kanal? Punkt. Jag menar, jag vet faktiskt inte. Nej, jag får se. Men det ser i alla fall ut som om det kommer att hända mera konstiga saker nu. Och en sak som jag tycker är viktigt för min kanal är just att multiplayer. Jag vill spela med flera människor. Jag vill verkligen spela med folk. Och det här gäller alla som tittar på min kanal. Är det så att ni känner att ja, men den här killen kanske jag orkar med. Den här gubben, han är som min gamla morfar eller något sånt där. Och då kanske jag orkar med att spela 3 minuter med. Ja, men hojta till. Jag spelar nästan vad som helst. Jag är inte bra på något. Men jag tror inte det är det som är vitsen. Och nu jämrar. Nu ska vi se. Tackar.
kommer aldrig ihåg vilken ordning det ska vara. Man ska trycka T, Shift T och Ctrl T, tror jag. Jag har inte kört på, det är ju så, jag tror inte jag har kört sedan 22 september. Faktiskt. Nu ska vi se, Ausfahrt, zweite Ausfahrt för nummer 17. Okej, vi kör linje 17. Nu ska ni få se på en rackare till rondell här. Och här skulle man faktiskt haft... Ja, nu gassar jag bara, så nu slapp jag ju billigt undan. Och i och med att jag ska till den andra avfarten, det vill säga jag ska in här först. Och sen ska jag plötsligt tvärs över här borta. Och tro mig, det är faktum att där lämnar företräde från där gökarna, det kan ni bara glömma. De bara kör. De bara kör. Vi kommer att få en manlastbil rakt igenom oss här. Så, där har vi den. Det var det. Och så är det 30 igen. Ja, men jag kör så får 50. Ja, men vad bra. Då så. Jag har ju en förbaskat trevlig kille i Amerika som heter Ron Smalek. Och han la upp lite tankar runt... Okej, här plötsligt var en hållplats. Runt Minecrafts framtid. Och hans tanke var ju just att det är inte riktigt detsamma som det var 2011 när han och jag kom tillsammans. Och det håller jag ju fullständigt med om. För oss så var det ju då vanilla att spela Minecraft precis som det var tänkt. Det vill säga vi betraktade det då som ett spel. Men om man riktigt tänker efter så är det ju egentligen i sak inget spel för det. Utan det är ju snarare någon sorts lekstuga, om man säger så. Det är klart, då blir det ju lite annorlunda. Håller de på tydligen med ett vägarbete här uppe? Varför står det så på skylten? Nu vet inte jag, ska jag vara här? Är det här en bussfil? Vi tar den. Vi kör som en vore bussfil, det är roligt. Och de har till och med på med något vägarbete här. Jajamän. Det här kan man alltså lägga in som timat vägarbete om man vill. Man känner att... Ja. Ni är inte så lätt när det är vägarbete. Rackans. De klagar. De är otroliga snabba på att klaga. Kör bussen själv om ni kan. Ja, personligen så är jag inte dugg intresserad av Minecraft. Alltså, min Minecraft-framtid och Minecrafts Minecraft-framtid, det är inte mycket gemensamt däremellan. Men jag har tänkt så här, Minecraft kommer ju alltid att finnas. Vi kommer liksom inte bli av med det, om man säger så. Eller, det kommer ju att finnas för vad vi nu vill ha det. För mig så är det... till och från. Jag har hoppat av Minecraft 2 eller 3 gånger tidigare och kan göra det igen när som helst. Det kostar mig ingenting. Det finns så gott om spel där ute. Så att, nej, det gör mig ingenting. Minecraft kan både komma och försvinna. Jaha, nu klagar de på att jag är försenad. Ja, det är möjligt. Därom vet jag inte. Jag kommer ju fortsätta göra mitt. Alltså det jag känner att jag vill göra, det är ju till exempel då såna här äventyrskartor. Jag tycker alltså det är roligt att göra specialkartor. Jag tycker det är kul. Men om man tittar nu på vad de svenska spelarna gör, så är det bara, ja, det är moddat, det är server. Det är moddade servrar helt enkelt som gäller. Det är tydligen det enda som är någonting att ha. Ja, Valpskott kör ju lite, han testar ju lite olika kartor också, det gör han ju. Men det beror ju på det faktumet att hans fans gör ju specifika kartor åt honom. Och det kan jag säga, om jag hade haft fans, vilket jag gudskelov inte har, men om jag skulle haft fans som gjorde kartor åt mig, jag hade gjort exakt likadant. Det är bara att jag vill inte ha några fans. Så att för mig är det ganska simpelt. Ja. Men så är det ju faktiskt. Och köra vanilla som vi gjorde nu när vi gjorde Vanilla Challenge. Då jag tillverkade min karta som heter Om svaret är nej. Jag har gjort en svensk version av den.
då, det tycker vi är ju jättekul då, vi som är lite internationella. Tack. Men för svenskarnas del så är alltså inte äventyrskartor det viktigaste. Ja, samtidigt jag kan förstå alltså, för det är ju i stort sett att spela någon annans story eller vad det nu är för någonting. Och ge det ingenting. En pusselmapp till exempel som bara består av en massa hoppa. Och kom ihåg, jag kallar det för hoppa, ni kallar det för parkour, jag anser inte det där parkour. Parkour är någonting betydligt finare, snällare, viktigare. Hoppa gör man i Minecraft. Jag kan inte se att man gör någonting annat. Nu ska vi göra en rejäl jädra sväng i hög hastighet här. Och de klagar inte. Nej. Jag har ingen aning om jag ska vara framme i tid eller någonting. Så det, jag får titta på det vid något annat tillfälle. Så att för mig så är ju alltså att Minecraft givetvis kommer att finnas kvar. Vi har ju det här med skolor och institutioner. Det finns gott om lärare som fortfarande använder sig av Minecraft för att till exempel hjälpa vissa elever som har svårigheter med att uttrycka sig till exempel. Och det tycker jag är ju jätteviktigt. Som gammal lärare så måste jag dessutom tycka det. Hallå, god morgon. Hallå. Morgon, god morgon. Och så ska vi alltid titta dem i ögonen, det vet ni. Till och med jag som gammal busschaufför borde väl veta det. Men på något vis är det svårare när man ska styra en mus för att titta på ögonen. Ja, just det, nu blir det snart bökigt. Så där, var alla på? Ja, då så kör vi. Blam, blam. Jag hör inte det när dörrarna stängs i och med att jag vred ner ljudet. Men motorhjulet, det hörs alltid märkligt. En kul grej bara med OMSI 2, att skulle det vara, du kan nämligen slumpa fram problem med bussen. Du kan alltså ha problem med till exempel bromsarna, du kan ha problem med oljetryck, du kan ha, det kan alltså slumpas fram, och jag har låtit den göra det. Så om den låter som den har hål på avgassystemet, så kan den faktiskt mycket väl ha hål på avgassystemet. Det kan också brinna i bussen, faktiskt. Det tycker jag faktiskt var lite kul. Och ja, jag vet inte hur ofta det händer, men det finns säkert en sån här procentuell chans eller något. Jag tycker det är kul. Det här är enda gången ni kommer att få se, tror jag, OMSI 2 som svensk spelblogg. Så att, ja, jag tyckte det kunde vara lite skojigt. Plus att jag gillar den här mappen. Add-on, förlåt. Baumgarten. Här har de ställt till. Titta här. Här har de håller de på med ett bygge där borta. Och givetvis så kommer en kollega och ska köra runt. Det är inte lätt. Ja, som tur är det så justeras hans bakände hela tiden. Ja. En del av de här är inte bra, de här fickorna. Oj! Fick du inte komma ombord? Hur kom det som att de andra hände då? De var väl snabbare antar jag. Nej, så att det faktum att Microsoft har köpt Minecraft, tror jag inte kommer att ta död på det. Kommer kanske ta död på min framtid. För jag har ju sagt det, att om nu plötsligt Microsoft vill att det ska kosta pengar att spela Minecraft, då kan de ju glömma mig direkt, för det tänker inte jag. Jag tänker inte lägga ner mer pengar. Jag har köpt 3 konton. Jag har lagt ner mängder med tid och energi på att försöka få en community att fungera och så vidare. Jag tänker inte lägga ner några mer pengar på det. Det gör jag inte. Det är det faktiskt inte värt. Kör lite väl fort. Försöker vi köra in tid då, antar jag. Det ska man inte göra, kan jag tala om. Så. Och ingen klagar för det. Men vad bra. Men det var som Svedak sa faktiskt också. Det tycker jag var viktigt att ta upp. Vi satt och pratade om det just med just Minecraft och det här. Det är ju faktiskt så att Microsoft köpte ju upp Skype. Och faktum är att sedan dess har det fungerat bättre. Jag skulle kunna lägga till dessutom att jag tror Svedak också sa något om att de faktiskt hade tagit bort Skype Premium till exempel. Men för min del så fungerar Skype betydligt bättre sedan dess. Och ska jag lägga till någonting till det då, så tycker jag till exempel att Windows 7 fungerar minst lika bra som den XP:n jag hade senast i min dator Skutt. Ja, den kallas för Skutt. Det här som jag kör nu på är farmor. Ja.
Och det började med att min sons dator döptes till Bamse. Det är därför tror jag inte något. Ästa ausfatt! Jawohl! Ich will zu tun. Vi ska alltså svänga av direkt tydligen. Det kan vi väl göra. Vilken smal rackans... Där behöver jag nog en liten... Ja, det gick riktigt bra. Vi behöver ha lite backspegel där. Så vi får se. Som sagt, jag är inte jätteorolig. Det är jag inte. Vad är det här för utropstecken? Jaha! Okej! Ja, då förstår jag. Men jag ska in här, så jag har ingenting att välja. Jag kör buss där. Så detta är Messeparkplatz. Så. Guten Morgen! Wie viel Uhr ist es? Snart klockan 10. Ja, ja, där ser man. Stänger vi den dörren, stänger vi den dörren. Och släpper bromsen. Abba, abba. Nu ska vi se, nu ska vi vidare här åt. Anmäldung! Jag vet inte, det är något sorts köpcentrum eller någonting här. Det där ser ut som en läkarstation ungefär. I Sverige då förstås. Oj, nu ska vi in här. Nu. Här är det på att köra förbi sist. Alltså det är kul att köra med den här Logitech-ratten, ska ni veta. Det är faktiskt jättekul. Och jag har börjat spekulera i om jag skulle eventuellt köpa Euro Truck Simulator 2. Wow, här står det ju folk. Vad är det här för något? Därför att den här går också kopplat till den. Nähä. Så ja, ignorerar vi det då. Jalla. Vi är snart framme. Ja, det var väl i stort sett det. Jag har blivit inbjuden till Epicraft. Men, eller rättare sagt, Miss Evelyn och Wisman och de tyckte väl att jag borde dyka upp där. Nu vet jag ingenting om den här Epicraft. Jag tror, men jag är osäker, att det är en server någon annanstans i världen, skulle jag tro. Men jag vet ju också att där sitter de mycket ofta. Så att förmodligen så är det väl, ja, det är väl där man ska vara då, antar jag. Men jag har inte så jättestor glädje av att ha en 17, ska vi se, vad har min terminus nu då? Där borta. Sådär. Då ska vi tömma bussen. Hoppas jag. Jag är inte ens säker på att jag har några passagerare kvar. I alla fall, det här var slutstationen. Och då avslutar vi väl gloggen också. Det är jobbigt att glogga. Det är det. Men alternativet som jag ser det är att jag måste skaffa en webbkamera. Och därmed så måste ni se mitt fula ansikte varenda gång. Jag ser inte riktigt det som är jättenödvändigt. Plus att jag avskyr, bokstavligen alltså, avskyr mitt eget anlete. Kan vara därför också. Nu ska vi bara köra undan och parkera. Men vem vet, nu när man har träffat de här grabbarna, Valpskott, Magnus, Svedak och de här, det är lite mer personligt, eller hur? Det är ju faktiskt det. Och det var lite grann som Miss Evelyn också sa. And yes, darling, you are called Miss Evelyn. I don't care what you say. Hon sa ju också det att hon använde i stort sett bara sin webbkamera till Skype. Prata face to face. Video. Det har jag aldrig testat, så det kanske vore kul. Det vore kanske roligare. Men först och främst ska jag försöka dra mig in dit till dem. För de bor grannar nästan med mig, förstår ni. Och det betyder att jag kan åka in och fika kanske. Det är skojigt, tycker jag. Hörrni, det känns som jag har missat något. Det känns som jag har pratat för mycket eller för lite. Tack ska ni ha för att ni lyssnar och kika. Vi hörs och syns framöver ytterligare. Det gör vi. Hej då!